Vi är många som har valt att flytta till Jämtland för livsstilen som finns just här. Vi har ett brett utbud av kvalificerade arbetsgivare inom IT-branschen som bara längtar efter att få höra från just dig. I Jämtland jobbar tusentals personer inom IT-branschen och utvecklar några av våra mest använda och omtyckta appar. Lösningar för morgondagens digitala sjukvård, världens främsta betallösningstekniker och mycket, mycket mer. Här finns både produkt- och konsultbolag som jobbar med både nationella som internationella kunder. När jag flyttade tillsammans med min familj från centrala Stockholm till en gård på landet i Kaxås fick jag möjlighet att utvecklas i min yrkesroll. Här dominerar småföretagandet samtidigt som IT-branschen växer snabbt. Det var lite av en slump som jag för några år sedan hamnade på en programmeringskurs i Jämtland. Och även om jag länge har varit charmad av fjällen och atmosfären så var det först under ett studiebesök under kursen som jag fick upp ögonen för att man också kan ha intressanta tjänster inom IT här. Jag kom hit från Syrien för 6 år sedan och efter 1 år började jag jobba på Atia i Jämtland. Jag som alltid haft en längtan ut på landet men samtidigt velat prestera i yrkeslivet mötte personer här uppe som lyckades kombinera just det. Det var också här jag träffade min man och vi hittade gården som hade allt. Vi företagare i Åre har med stöd av kommunen fått IT-branschen växa kraften senaste åren samtidigt som befintliga har växt. Jag har kunnat jobba med kreativ digital utveckling. IT-branschen i regionen växer i stadig takt och bara under 2019 ökade antalet tjänster med 20%. Och vi kommer fortsätta växa i samma takt. Tillsammans arbetar vi för att utvecklas och för att fler som du ska få upp ögonen för Jämtland. Så det finns egentligen inte så mycket att fundera över. Välkommen hit! Att flytta till Jämtland öppnade dörren till helt nya möjligheter för mig. Det känns spännande att vara en del av IT-branschens utveckling här. Det här är ett livsstilsbyte jag aldrig har ångrat. Det jag ser tillvaron här, det är en känsla av frihet. Härifrån kan jag jobba och göra det jag verkligen älskar. Ett riktigt rikt liv.